Det är fredag. Det är fredag. Ja. Sitter vi här igen. Ja. Och vi kommer ta ett lite sommaruppehåll nu. Och det har varit en intensiv vår här. Och Jan, du har rest mycket. Både i USA och i Europa och Norden. Och träffat många kunder där ute. Och jag tänkte då fråga, vad är det gemensamma? Vad har kunderna satt fokus på den här våren? Just det. Men väldigt mycket handlar om digitalisering och att börja möta kunder faktiskt i de digitala kanalerna på ett mycket mer aktivt sätt. Både mobilt och desktop. Är det något som sticker ut där? Alltså vi har pratat väldigt mycket om AI och bottar i våra tidigare program. Det finns en anledning till det. Ja, och det är ju väldigt många företag som har det på sin agenda. Ja. En del som har varit tidiga och börjat implementera den typen av lösningar, och andra som håller på och tittar på olika typer av use case och hur man bäst kan starta med AI-bottar. Ja, och där har vi sett både bra och dåliga exempel. Har vi något bra exempel man kan ta med sig nu inför sommarledigheten? Vi har ju ett avsnitt där vi pratade om hur man kanske lyckas med sin AI-bot-implementation. Och det som jag kan se är att fler och fler kunder börjar komma till insikt om att en AI-botlösning ska inte vara någonting som svarar på generella frågor. Där är väldigt många som har börjat. Den svarar på generella frågor, den behöver väldigt mycket upplärning, den ska kunna förstå hur man formulerar egentligen samma typ av fråga men på många olika sätt. Samtidigt som det väldigt sällan egentligen löser ett kundärende. Och det som är spännande är att en del kunder som vi har träffat, där har vi faktiskt visat att göra den sökningen på Google går oftast mycket, mycket snabbare. Ja, visst gör det. Det känns som lite overkill att dra in en teknologi som har i bort för att bara svara på öppettid eller returpolicies. Precis. Och det är ju ett bra exempel om vi tittar på retailföretag till exempel, så har ju de många gånger generella svar på frågor kring returpolicy, leveranstid, leveranssätt och så vidare. Och det kan jag ju snabbt hitta med googlar. Ja, visst. Det behöver jag inte träna en AI-bot för att svara på. Och det som blir konsekvensen då är ju att när jag har frågor om mitt ärende, det vill säga vad är mitt paket, vad är min leverans? Nu returnerade jag grejer till er för 2 veckor sedan, jag har fortfarande inte fått mina pengar. Ja, men då är det ju en sån AI-botlösning inte användbar överhuvudtaget. Nej. Utan det skapar snarare frustration. Utan det kunderna som har varit framgångsrika har gjort, det är att de har börjat jobba med en AI-bot som faktiskt kan förstå den typen av ärende och också hantera egentligen hela processen. Så process är nyckelordet för? Ja, exakt. Och då handlar det om att kunna verifiera kunden. Då behöver man ha en AI-botlösning som kan verifiera en kund, logga in kunden, navigera en kund, plocka upp kundens retur till exempel. Och sen kunna berätta för kunden att vi fick din retur för 2 dagar sedan. Vi behöver normalt sett 3 dagar för att hantera returer och sen ytterligare 2 dagar för utbetalning. Och den typen av AI-botlösningar som klarar av att förstå ärenden, sköta konversationen men också slutföra processen. Och då är det ju ofta så att man kanske begränsar det till ett antal use case och områden, och så hanterar man en ganska stor volym av den trafiken som kommer in till en kundservice. Generella frågor är inte jättevanliga alltid i ett kundservice, utan det är mitt ärende och mitt köp och så vidare. Så det är riktigt roligt att fler och fler kommer till den insikten och där har vi ett antal kunder som vi har jobbat med som har blivit väldigt framgångsrika på det området. Så det är kul. Ja. Det ska bli spännande att fortsätta jobba med det här efter sommaren. Och vi får önska er en riktigt trevlig sommar och tacka alla våra tittare och all feedback som vi har fått från den här lilla serien som vi har kört nu under våren. Och vi plockar upp det här igen i augusti skulle jag tro. Absolut. Ja, så, som sagt var, en riktigt härlig sommar till allihopa. Och vi uppmuntrar verkligen er som lyssnar att skicka frågor till oss om det är någonting som ni vill att vi ska gräva djupare i. Vi har en hel del kunder som har tagit kontakt med oss med lite privata frågor och så kring det vi har pratat om, och det får ni jättegärna göra också. Och vi kommer gärna ut och berätta mer givetvis för er eller era kunder i sin tur. Precis. Så ha en riktigt härlig sommar och vi ser fram emot att ses snart igen. Nu stänger vi den här lådan. Det gör vi. Ha det gott. Tack, hej. Hej då.